Boyd. Farligt! Är det liksom en farligt igen? Där är det! Det är McKinley och det är en underbar fint som föregår målet. Det är lite miss i svenska försvarsspelet. Det är 0-1. 1-0 alltså för Skottland. Det här var ju det som absolut inte skulle få hända här, men Sverige har kommit tillbaka för. Ja, det här är en tuff öppning. Vi ser här på han fintar här, Jackstam släpper den mellan benen. Och Björklund är det som inte riktigt är med på den finten. Det är en strålande fint och ett mycket vackert fotbollsmål. 9:e spelminuten gör Skottland 1-0. Det är ju inte helt oväntat att det är McGinlay som har haft mycket bra form för Bolton Wanderers i division 1 i England och gjort 17 mål.